Jag heter Johan Andersson och är 34 år gammal. Bor du här i Sjöbo? Har alltid bott i Sjöbo hela mitt liv, ända sedan jag föddes. Så ja, jag känner till Sjöbo och jag har bott här hela mitt liv. Vill du berätta om den här dagen som förändrade ditt liv? Den dagen med min olyckman. Ja, det var en helt vanlig dag då jag gick, ja, skulle till skolan helt enkelt. Kunskapsskolan i Ystad. En helt vanlig dag i skolan där mina kompisar var, hade jättetråkigt. Vi gjorde ingenting i skolan och sen där vi bestämde oss att vi skulle hämta en tjejkompis i Ystad där vi skulle testa lite olika droger och så, vilket vi gjorde då. Sen skulle jag tydligen åka bussen hem där jag hade fått panikångestanfall i bussen där jag sparkade sönder rutan där jag flög ut i 100 km i timmen. Dog på plats, blev återupplivad av ambulansen. Nej, jag blev faktiskt återupplivad av en herre i bussen faktiskt, som gjorde så jag fick igång mig. Sen kom ambulansen, sen körde vi nu till Ystad tror jag. Alltså det är svårt att minnas. Sen låg jag i respiratorn i ett helt år. Vaknar upp, kan inte prata, kan inte röra mig, knappt någonting. Kunde inte äta, kunde inte dricka. Ja, alltså, ja, du öppnar ögonen och du var som en zombie. Alltså. Du bara helt enkelt satt och ville göra en massa grejer, men kroppen reagerade inte. Så du satt som ett kolli typ. Sen därefter så ja, sen fick jag ju börja mina träningar, prognoser. Vilket jag gjorde så jag kunde börja prata, äta, dricka. Vilket jag har problem fortfarande att dricka och ibland äta. Visst, de problemen har jag än, men jag klarar det i alla fall. Och ja, det är mycket sjukhusbesök, det är mycket träning fortfarande. Och sen är mig, den här skadan gör ju att jag kan träna mina grejer, men jag blir sämre för varje år. Man vet aldrig vad som händer. Som från början när detta hände så kunde jag kunde springa, jag kunde göra allt vad jag ville göra, kunde jag igen ju. Det kändes bra för man hade tränat flera år för det. Så, ja, jag kunde göra allting igen, men ja, som jag sa med åren så vet du inte vad som händer och nu har det hänt så mycket så nu kan jag knappt gå. Kan jag knappt säga, jag ser jättedåligt. Jag har flera hörsel har jag gjort helt i höger öra och 60% i vänster öra. Där är gammal hörapparat. Också en jävla jobbig grej faktiskt för att jag kommer ihåg batterier. Jag kommer ihåg stänga av och på. Ja, mycket såna grejer. Ja, livet är, alltså jag älskar livet ändå, men ja, det är många svårigheter som gör att ja, livet är skit, skulle man kunna tycka. Men jag tycker inte det. Jag är glad att jag lever och att jag kan sitta här och prata och berätta för folk vad det innebär att göra sådana här grejer som jag gjorde. Vilket jag hoppas att någon folk lyssnar på. För att ja, tanken är ju att det ska vara bra som möjligt för allt och alla. Hur många operationer har du gjort? Ja, över 20 stycken. Har det varit i huvudet? Alltså, jag har blivit opererad så mycket i huvudet som jag kan inte operera mig i huvudet. Så att det var i hela här uppe. Då är det också där. Va? Ja, alltså om jag nu hade rakt av allting så hade ni sett alla här överallt. Mm.
Så nu är det ju, så nu kan de inte operera huvudet längre om jag nu skulle vad heter det? Ja, om nu hjärnan skulle växa, vilket den gör efter att ha tagit droger och så har ju hjärnan växt sig, så det är därför jag inte har något skallben här bak i heller. Jag har fått tillbaka en del av skallbenet, har jag fått tillbaka, men jag har inte fått tillbaka allt, och det kan jag fortfarande göra för att hjärnan växer mellan fortfarande, så att jag kommer ju alltid ha öppet här bak där den kan få andas och växa ju. Vilket är det är också en sån farlig grej, så bara en liten nacksmälla bak så är du liksom, ja, mer eller mindre död. Mycket sådana komplikationer har man ju. Och det är samma i magen, där jag fortfarande, jag har ju slangar som går härifrån hela vägen ner på båda sidorna. Mer eller mindre känner jag som en robot, för att jag opererar precis överallt. Så man ska vara glad att tekniken går framåt. Ja, det är det fortfarande upp och ner. Jag är fortfarande rädd. Jag kan inte... Jag har problem med att känna varmt och kallt till exempel. Jag tar på mig lätta kläder för att jag tycker att det är varmt. Men det är inte varmt för det är kallt. Och gör jag det, ja, då blir jag och min kropp och mina apparater, det blir dåligt. Då åker jag in och så får jag ligga flera månader i sjukhus igen. Vilket händer rätt ofta alltid, tycker jag. Jag har, det är egentligen ett liv egentligen att leva, men jag ser det inte så. Jag ser det som att jag är glad att jag lever överhuvudtaget. Och kan berätta detta vidare för folk och hoppas att folk tar åt sig och lär sig av mina misstag. Vad skulle du vilja säga till ungdomar idag? Ge fan i droger. Jag säger, ge fan i droger, för de är livsfarliga. Det låter hemskt att säga så här, men jag skulle hellre vilja att ni tar en öl istället för att ta en drog. För ölen går ut dagen efter. En drog gör inte det, en drog sitter i, ja, minst 6 månader. Och den är väldigt framkallande, och den kan fördärva kroppen väldigt mycket. Det beror på vilken drog du tar, men ja, det är bättre när det är droger. Nej, det är ren skit. Det är ingenting att sträva efter. Det är ingenting att leva efter. För att, ni ser på mig, jag har varit en helt vanlig kille, men jag är ett kolli idag. Men så drogerna, säg nej till droger. För det som hände i bussen, den olyckan, ja. Alltså det var en konsekvens av drogandet. Ja, det var ju det här du fick, vad heter det, du fick ju anfall, du fick det här, det känns som du inte fick andas, du fick luft, du blev helt instängd i kroppen, du blev helt paralyserad i huvudet. Och då får du sån, ja, vad du än tänker liksom, du måste sparka sönder rutan för att du ska få luften. Vilket jag gjorde, och köra i den hastigheten. Det blev ett sug och då flög jag ut. Ja, där är mycket sånt i droger som är jättefarligt, och där är ännu värre. Men du var påverkad när du... Ja, jag var ju satans påverkad. Och det var ju av enkla sådana små grejer egentligen, men... Du säger bara det, det är bara där är du livsfarligt. Bara det, de här enkla grejerna. Det var inga jättetunga droger så ju. Men det har ju konsekvenser. Så spelar liksom ingen roll vad det är för drog. Thank you.